kommer vara svårt för dem att ta tillbaka detta. De behöver lite amazing players från Rescue för att få detta. Vi har en som smyger i apartments från CT. Oh, det är så nära att han får syn på honom. In i ladder room med dig. Oh, NS plockar ner Pyt med ett snyggt long range spray. Jag sätter ett HS faktiskt och tar honom. Rescue missar! Och Pyten tar igen honom och tiden går ut. Och de får även NS efter att tiden har gått ut. 3-1, Team Orbit. Och vi kommer se här att T kommer ekoa en gång till. Pengarna till slut snabbt när man spelar T och inte vinner runder. Och det är viktigt att vi kan återta något slags momentum. Genom att spela överraskande och försöka vinna runder helt enkelt. Man ser att de springer lite lustigt. De vet inte riktigt vad de ska, men de kommer försöka på en A-push. Oh, NC får en granat i ansiktet och tar rätt och skada. Ut med det bara. Hanga på bäst om man kan. Pyttplockan i core. Rescue hoppar ner. Får faktiskt Masaki, men det är 3-4 döda. Det är bara Rescue kvar och där dör han. De har det tufft nu, High Five. Team Orbit jobbar på bra. De spelar som ett lag. De håller sina positioner. Och de har faktiskt en solid ledning redan nu. Vi ser hur de köper igen på T. I alla fall två av dem, lite konstigt. Där kommer en AVP, kommer vapen. Och alla utom Rasky som får nöja sig med en Deagle. Men det är inte fysiska, men Deagle gör ont om man sätter den i pannan på någon. Så enkelt är det. Vi ska se nu vad NS kan göra med sin lilla AVP. De backar undan direkt för de fick äta en AVP-skott först. Lazy som blir lite läggad. Det låg faktiskt också läggad. Rör sig mot mid igen för att kolla pika. Ner med en granat. Upp, ner med granat. Delor får core. Och Maxaki smyger upp alldeles underbart förbi smoken och utnyttjar att det finns en lucka i den och plockar av nice. Så är det. Skytten får faktiskt Rasky. Pytten plockar ner NS och det här ser mörkt ut även denna runda. Bara Lazy kvar, gömmer sig vid B. Ser om man kan plocka den pytt här. Nej. Genom väggen, genom plankorna. I kroppen på Lazy och det är 5-1 Team Orbit. Återigen Mirage som vi spelar på om inte ni har märkt det. Och det är nog en bana vi kommer att få se mycket av. Kan ta map rotationen när det blir lite tid över så ni får reda på vilka banor det är som finns att välja på. Och hur det kommer att se ut. Här ser vi att terroristerna rör sig mot B. Och de kommer försöka på någon slags B-push här, om de går via UG eller om de går via det. Men vi ser att skytten har intagit sin position uppe på bilen med en AVP och han är redo för dem. Han är redo för hela världen här uppe faktiskt. Det låg plocka av NS mid och där han missar. Mionix, han hoppar ut skytten, det är sjukt förvirrande att de har sådana namn. Och han missar igen faktiskt och han blir nedtagen av NC. Nice och Lazy. Core hoppar ut, plockar av road. De vet att någon befinner sig i kitchen. Maxaki kommer över med en AVP och Delor blir nedplockad av Nice. Det är Pyt och det är Maxaki kvar. Hur ska de ta detta? Pyt flyttar fram. Får faktiskt Lazy. Sprayer ihjäl Core och det är 2-2. Tills jag öppnar min mun och Nice skjuter ihjäl Maxaki. De vet var Pyt är någonstans. Han har väldigt HP kvar. 8 HP kvar. Hur ska han klara detta? Det är det ingen som vet. Han smyger fram mot NC. Oh, vilket snyggt HS! Han bara ett skott, en kill. Han deffar, men det här kommer aldrig gå. Rescue tittar ut, skjuter honom i huvudet och säger that's for my home, Ray. Och det är 5-2 till Team Orbit. Det är en intensiv början. High Five siktar nog på att ta en 5-6 maps kanske. Eller 5-6 runder för att ha en solid grund att stå på om de går över till CT. Kanske till och med en 6-7-8 någonstans. Hade ju varit formidabel.